Jesu 12 apostlar, del 9. Sankt Jakob den yngre, ej att förväxla med Jakob den äldre, men i allmänhet sammankopplad med Jakobs son av Alfeus, och kanske att förväxla med Jakob Jesu bror. Jakob den yngre var kanske bror till Matteus, kanske bror till Judas Taddeus och kanske bror till Jesus Kristus. Han dog som martyr, enligt traditionen slogs han ihjäl med en valkningsklubba och sågades sen i bitar. Därför avbildas han ofta med en klubba eller en såg. Jakob den yngre firas den 3 maj, men då har Linus och Vincent namnsdag, för Jakob har namnsdag på Jakob den äldres festdag. Det var allt om Jakob den yngre. Nästa gång, Judas Taddeus.